Knopp AB är ett bolag som har produkten Pop-up stuga. Pop-up stuga är en modul som vi kan fälla upp på bara 6 minuter och främst då skala boende mot eventmarknaden. Så vi kan leverera bodar med boende för 1 till 4 personer, med värme, med riktiga sängar, man kan ladda mobilen på natten. Men de går även att använda för marknader, biljettbodar och andra delar. För många år sedan så började jag fundera på hur skulle man kunna skapa en produkt som levererar bra boende på eventmarknaden. Och har funderat på det i många år. Ska man bygga en egen? Ska man inte göra det? Och hittade då en leverantör som levererar de här bodarna och så direkt ett tillämpningsområde. Tillsammans med min kollega i företaget Daniel så åkte vi till England och tittade på bodarna och kände att här har vi en produkt som vi vill jobba med. Och därifrån började egentligen. Knoppa har varit duktiga på att anpassa sin idé till marknadens förutsättningar. Utifrån den idén som de hade från början så har de utvecklat det här efter diskussioner med oss och banken och andra parter naturligtvis, som då har gjort att man har fått anpassa sig till till marknaden snarare än tvärtom, att marknaden ska anpassa sig till Knoppa. Almi har hjälpt oss från allra första början. Jag och Daniel var kollegor sedan många år tillbaka egentligen och visste för tidigt så, men vi har aldrig drivit företag. Så det första Almi gjorde med oss var att hålla en workshop där vi tillsammans fick skaffa en samsyn på bolaget. Vad är det vi ska göra? Vad är det vi ska driva? Hur ska vi göra det? Och det har hjälpt oss jättemycket i att ta resan framåt och hitta våra roller i bolaget, eftersom vi är som sagt helt nya på att driva bolag ihop. Och sen med Martins hjälp och Almis hjälp så har vi verkligen fått stöd i finansieringsdelen. Vi hade nog absolut inte klarat det utan Almi och känner att vi har det stödet i ryggen.